Helt ny video på min kanal på, här på YouTube. Idag ska jag på spökjakt på ett hemskt dagis. Vad heter dagiset? Det zoomar in på dig. Vi ska gå till dagiset som heter Förskolan Gnistan. Han gick på det dagiset, så han vet inte. Men vi tycker, alltså, vi går den här vägen och det är skitläskigt. Det är så här. Men snart kommer det att vara kvar vid videon. Jag ska få min GoPro-hjälm och sådär. Och det var bara jag. Här killen gick på det dagiset. Och dagiset var skitsnål. Vad gällde han? En halv varm korv till lunch. De hade typ fem leksaker som de hade där. De hade det inget mer. Men i alla fall, spökjakten. Det här är så här dagis. Gnistan hette det. Alltså, och förskolan. Det är typ helt hemsökt. För typ 3 år sedan jag var med en annan kille som heter William. Ja, det var inte. Ja, då såg vi ett spöke. Ja. Här fan, jag såg någon! Okej, igen. Så här ifrån. Och det var jag och han som såg det här. Han och de såg det. Jag såg det för 4 år sedan. Och ni ser den där mitt fönstret. Jag pekade på kameran här. Här, det här fönstret. Här var det tänt. Så det där fönstret gick det någon i. Vi kollar. Så var inte gardin. Nej, jag drar hej. Men vi måste säga det. Vi kommer in på dagiset. Kom nu. Vi ska inte gå in, det är farligt. Glöm det. Ville jag var inne, vi såg ett spöke. Vi sprang ut och spöke. Vi sprang ut så fort vi kunde. Så. Och ni går, det där fönstret var hemsökt förut, det där. Det var inte öppet, vi stängde det. Stängde vi? Jo, jag stängde. Okej, jag bara sprang in och du stängde. Så det är alltså någon som jagar oss. Alltså, vi vet inte vad det här är, men så tänk att det är clowner från det filmen. Och dun, dun, dun. Dancing clown. Nej, nej. Han med babyslöja, han jag tror han gillar mig längre. Han som heter Mongo. Han heter Mongo. Han heter han skitunga. Han filmar också. Men jag filmar här på. Säg till för att se en demon. Okej, vill jag göra det? Vi går ner. Jag är där! Spring! Han kommer! Run, Ville! Fick du se spöket? Okej. Okay. Jag såg det 4 år sedan. Han hade precis blivit. Det var väggen här, så stod han där vid väggen och bara väntade på mig. Stirrade de på dig och sprang? Nej, det här var det här för spöket. Vi ses i nästa video. Hej då. Jag tänker inte sluta med videon ännu, eller? Men i alla fall. Men vi måste hem. Men han var så himla creepigt. Creep, alltså dag som hemsök. Han visar sig inte när barn är där på vardagar där. Mm. Men på helgerna, då kommer han fan bara. Jag tar rusch med Felix. Mig. Och Ville. Och vi var där, när vi var där, det var ett barn där som var 4 år. Och nu är han, och sen gick han hem där innan vi såg det där sjuka creepy spöket. Men alltså det här var helt creepy, alltså. Vi såg en äkta demon. Jag såg han för typ 3 år sedan. Såg så... han nu också? Nej, jag såg inte han nu, men jag såg han för några år sedan. Och det här, hashtag inte fake. Oj, ni kanske tror att den här spökjakten är fake. Kommer så fikon. Nu ser jag, det här är nypon. Det här är inte fake. Ja, men den här videon är inte fake. Hashtag inte fake. Filip. Felix, Felix, håll dina fingrar så blir det hashtag. Jag skojar bara. Oh, hashtag non-fake. Yo, no. Hashtag non-fake. Hashtag non-fake. Och om ni undrar. Hej då, Edix. Bye bye. Nej, men i alla fall. Om ni ser fler Overwatch-videos, fler spökjakter kommer säkert komma. Tänk bara liksom. Det kommer snart bli mer spökjakter och på det där samma dagis. Samma dagis. Några episoder, sen kanske vi är paletten. Paletten. Paletten.
Lyssna på det här sandet, hörni. Lyssna. Varför är det där fult? Nej. Men i alla fall, kolla här. Det här var filmen om spöksången. Har du gjort det där? Fan, jag kan inte använda det för att göra det där. Men i alla fall, alltså. Jag har det. Vi har liksom... Att spökjakter, det är väldigt läskigt. Jag fick få ner mitt hjärta och bara... Men jag får parkour-videos, Overwatch-videos, alltså Minecraft-videos, data-videos, alltså allting. Du är aldrig inte på Minecraft. Nej, alltså jag är inte för mycket. Varför inte inne på Skype då? Jag vet inte, jag kör mest Overwatch nu. Men Har du Overwatch? Nej, men jag har typ Overwatch Dogs 2, jag ska ha Stray Gold Edition. Jag hade Season Pass, men koden stod inte så jag rev sönder Season Pass. Det hade jag också i Watch Dogs. Hade du Season Pass? Ja, det var på begagna Season Pass. Och så stod det ingen kod eller någonting. Så då bara... Då, alltså, jag sände det med händerna. Vad dåligt. Blev du arg? Ja, koden stod inte. Okej, okay, nerblad. William, varför ville jag röva sönder det? För jag hatar... För det stod ingen kod så jag kunde inte använda det. Men i alla fall, om ni vill se fler Watch Dogs-videos så kommer i alla fall inte komma någon video. Kommer det mer om typ tre dagar. Hej då! Ha en trevlig dag! Bye-bye! Men nästa video kommer senare kanske lite Watch Art. Watch Dogs, alltså någonting mer. Och vindkameravinkeln. Det kan inte. Hashtag, våran skola. Ta bort folks GTA 5. Vad säger de om det, Ville? Säger du? Vad säger de om att folk tar bort vårt GTA 5? Ja, men om du inte stänger om det så... Okej. Okay. Jag slår dig på skolan. Men tack för att ni tittade på videon. Kolla in mina andra videos. Like, prenumerera. Och skriv hashtag spökdemon ifall ni vill se flera spökjakter. William Karlström, om ni gör det och så får ni en gratis kattunge. Jag lovar. Och prenumerera på Jay Paul. Nej! Jay Paul! Med klicken med. Oh, how friend! Chicken bird! Oh, my goodness! In one day! Wait, I miss you. I miss you. Får jag bara göra en grej på kameran? Jag ska göra en rolig grej. Nej! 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 Men tack för att titta, hejdå!